Om man nu tycker att fake-nyheter är ett problem, betyder det att man kommer börja censurera Sveriges massmedia? Med tanke på alla lögner de har hävt ur sig? Här kommer några få exempel på saker de har rapporterat som sanning, men senare visar sig vara objektivt fel. Stefan Löfven, SVT och Aftonbladet hävdade att en stor del av flyktingar har högskoleutbildning. En närmare titt på statistiken visade att det bara är fel. DN släppte en absurd artikel om hur Sverige tjänat 900 miljarder på invandringen, men rapporten var oerhört bristfällig. Istället för att utgå ifrån befintlig statistik så slängde man ihop en egen modell där man rörde ihop arbetskraftsinvandring med asylinvandring och blint antog att det inte finns inkomstskillnader mellan nyanlända och infödda. DN hävdar även att det inte finns några jihadister i flyktingströmmarna. Det här behöver man inte ens en jävla källa för att motbevisa. Det är bara ren galenskap att påstå att alla flyktingar är oskyldiga änglar och att terrorister är så dumma att de inte skulle kunna utnyttja en uppenbar ingång. Speciellt med tanke på alla rapporter om islamister som trakasserat kristna flyktingar på asylboenden. DN skrev också om hur invandrare inte är större sossfall än svenskar. Har du varit på ett jävla socialkontor? Ja, jag har en källa som motbevisar det här, men jag tänker inte slänga upp den. För det här är så efterblivet. För inte så länge sedan använde TV4 The Onion som källa. Det här är alltså en välkänd amerikansk satirsajt. Det säger ganska mycket när inte ens media själva kan konsten av källkritik. Ta till exempel Alexandra Pascalidou som nominerats till ett journalistpris. Hon satt nyligen och berättade om hur Trump-supportrar åker runt i getton och delar ut alkohol och cannabis så att svarta människor inte ska orka rösta på demokraterna. Ja, inför valet. För att inte svarta ska rösta på demokraterna. Så man använder... Har du källhänvisning på det? Ja, absolut. Jag har källhänvisning på detta. Och jag har sparat klipp. Och det är flera nyhetsbyråer som har skrivit om detta. Framförallt amerikanska tidningar. Ja, din säkra källa är slarviga journalister. Det visar sig att personen de intervjuade är ett troll som bara drev med tidningen för att han ville göra narr av nidbilden som media har av alt-right-rörelsen. Det fanns inga som helst bevis att rasister faktiskt gick och dela ut cannabis. Och personen som intervjuades ville heller inte ge journalisten någon som helst information om sig själv eller andra. Ändå körde de storyn. Det visar sig också att en av de största alt-right fake news-producenterna i USA är vänsterliberal. Och han höll på med det dels för att idiotförklara högern och dels för att han tjänade grymt mycket pengar på reklamintäkter. Detta gör det uppenbart att det finns ingen genväg när det kommer till att skaffa sig kunskap och källkritiskt omdöme. Och hela poängen med demokrati är olika synvinklar på vad som är verklighet. Att den nuvarande regeringen då försöker förbjuda vissa synvinklar är inget annat än ett politiskt verktyg. Falska påståenden är uppenbarligen helt okej när det är journalisteliten och politikerna som står för dem.